Om vi börjar med SM nu senast. Det blev två nya guld. Ja. Vad betyder sånt för dig? Det är superkul. Det är ju det är en annan känsla att spela SM och vinna SM. Det är ju alltid någonting som man strävar efter som liten. Sen när man blir lite äldre, då kanske man strävar efter att ta sig ut i världen, men det är fortfarande en prestige att vinna SM, så det var väldigt kul. Du vann din senaste ITF-tävling, J100. Ja. Och du har vunnit 4 totalt, bara i år. Vad är förklaringen? Ja, jag vet inte. Jag har varit skadefri, vilket är väldigt... jag har varit väldigt skadad senaste året, men hela detta året har jag varit skadefri och kunnat träna ordentligt. Så jag har tränat bra och har kanske ändrat lite inställning på banan. Så jag skulle säga bra träning och att jag är skadefri har lett till bra matcher och mycket titlar. Berätta lite mer om inställningen på banan som du nämnde. Ja, jag vet inte. Jag har av mina nya tränare nu som vi har haft på RIG, så har jag förstått lite mer att man kanske ska försöka anstränga sig så mycket som möjligt på varje boll. Jag är lite lat av mig, men nu har jag väl kanske blivit bättre på att göra jobbet, så det är kul. Och det har betalat sig i matchen? Jo, det har det. Bella, hon har haft en grym säsong. Hon hade lite smärta i armen när hon började på RIG:et, och det var vår högsta prioritet att hon skulle vara skadefri. Och det har hon varit en längre tid nu, och tillsammans med det och arbetat väldigt hårt både på tennisbiten och på fysbiten. Och hittat, tycker jag, en fantastisk gameplan. Missar lite, fått en förhand som har blivit ett riktigt bra vapen. Och vinner man mycket matcher så får man också extra mycket confidence, så att en liten pott av allt som har gjort att hon har utvecklats enormt mycket. Det är, om man tittar ut här över banorna, så kan vi räkna till rätt många medaljer under SM. 16 medaljer, ja, det ska vi, tycker jag, vi ska vara nöjda med. Med lite flyt till har vi nog dratt in ett par till, någon som blev sjuk och så här, men nej, jag tycker att det är jättebra, och det visar också att vi inte bara har toppen, utan vi har en jäkligt bra bredd med. Så att, nej, det var ett SM vi kommer minnas. I en av de här tävlingarna i England var det väl du slog Tilda Hesleryd i en tresättare. Ja. Vad var det att möta din klasskompis och klubbkompis? Det är såklart jättetufft. Jag och Tilda har mötts flera gånger, och hon är jätteduktig, och det blir alltid, man vet när man går in på matchen att det kommer ta lång tid och det kommer vara tuffa matcher. Så det är alltid jobbigt att gå in på sådana matcher. Men samtidigt så är det som Mattias har sagt till oss många gånger, att det är bra matcher mellan oss och vi pushar varandra. Så jag tror att det är bra för oss. Samtidigt så är det tråkigt att möta en kompis liksom. Och ni möttes i SM i Göteborg också. Ja, precis. Du, sen har ni Linnea här, Bajraljo, och ni har flera. Hur är det? Hur är sparringen här, skulle du säga, på RIG:et? Jag tycker det är väldigt bra sparring. Och det var ju därför jag flyttade hit. För att det skulle bli mycket bra kompisar och spelare att träna med. Jag tycker att vi jobbar många mot liknande mål. Så därför blir det att vi pushar varandra på ett bra sätt. Du, nu har ni gått ut på gruset här. Hur många pass har ni kört? Oj, jag tror jag har kört 3. Ja, nu räknar jag snabbt, men 3 tror jag har kört. Vad tycker Bella Bergqvist Larsson om grus? Ja, jag kanske inte tycker om det lika mycket som alla andra. Jag tycker om att vara ute, men jag tycker inte om felstudsar. Jag blir väldigt irriterad på det, men annars så är det jättekul. Det kan vara störigt. Ja. Vad tycker ni om grus förresten? Älskar grus. Jo, det är väldigt skönt att spela ute och glida. Ja, det tycker jag också. Det är det bästa som finns. Tycker det är väldigt kul. Det blir mer fysisk sport, så det är superkul. Hur, om vi bläddrar snabbt, jag vet ni ska på och träna nu, om ni bläddrar snabbt i kalendern framåt, vad ser du fram emot närmsta tiden? Jag ser fram emot de svenska tävlingarna här i Sverige, som du säkert kommer bevaka, antar jag. Det är Varberg och Båstad. Det är väl det närmaste. Sen så vet jag inte. Vi får se vad det blir sen. Kanske lite ITF utomlands. Bra. Har ni en fråga till Bella?